Vet du var det är någonstans? Nej. Du har fått avslag på din ansökan, eller hur? Ja. Och vad betyder det? Att du måste lämna landet. Precis. Och nu är du fortfarande här. Det här är en låst enhet. Du ska bo här och vänta på verkställning. Ursäkta, du kan sova vidare. Alltså de ska ju verkställas, det är därför de är här. Vadå verkställas? Det kanske är ett fult ord, men skickas hem, resa hem.